Vi kan bara vara mycket. Mm. Hej till vloggen! Det är för jättemycket. Ja, vad fan är alla så där? Fan vad coolt. Vi ska åka ut med de här. Så jävla coolt. Hej! Kör då. Det är superbra! Det är skit för jag vill också spela. Ja. Det är tråkigt. Jag är inte taggad. Jag filmar nu. Hej, hej! Vilka fina örhängen du har. Ja, ah, har du likadana med fast silver? Ja, fast jag är inte på dem, jag borde tagga. Tjaja, hur känns det, Brannan? Känns jävligt bra! Du bara... Du bara... Hur känns det, Narre? Skitbra! Härligt! Ja. Passa bollen till Ida. Missa sig min sucka. Mimo, nu är vi bara gissat. Nu är det match. Nu är match. Vad är det? Nu är match. Vad är det? Nu är det match. Wow. Peli, joo. Nyt se valmistautuu peliin, joten... Ja Petukka tuolla noin, ja missä... No, mutta... Meitä on sprinten. Va? Meitä on sprinten. Put the show on! Are the days why we practice so hard. Now we can enjoy it. So the main thing is just trust yourself, trust the next teammate, help each other and have fucking fun. And you can be also lead the pitch. Okay, let's go. Lule på tre, ett, två, tre. Kommer jag måla? Nej. Jo. Så här. Kommer hon lätt göra. Så kommer hon slänga sig på marken. Eller hon gissar sig själv. Jag bara, då kommer jag filma allt. Heja Jenny, heja Jenny, heja Jenny. Jeppa, sana heippa. Jeppa. Sana heippa.
Mycket bra period. Dion IT, egen och produktion och studio. Och kvällens matchsponsor Galera. Ja, det var en bra prova. Ja. Emma Nordin. Två mål och Hirkanen. Jag ska säga det. Fantastiskt. Om ni är bäst. Du låter bäst. Nu är du med också. Nej, det är bara roligt. Nej. Och utökat till ledning till 4-1. Nummer 67, Linn Petersson! Kommer du göra mål idag? Nej. Jo. lite, hör du. Bra match. Tack. Jag blir jätterörd. Jag förstår. Hallå. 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 Lite bra. Ja. Så var det bara back. Jag kan säga, det var riktigt, men offensiv, det var riktigt godkänt. Fan vad det så bra ut. Ändå okej, va? Det såg jättebra ut. Say something to the world. Alltså jag började nästan gråta. Ja, men jag kollade när jag satt där bara. Alltså jag hade rysningar över hela kroppen. Och så ögonen var så blöta. Jag själv har börjat gråta jättemycket. Alltså det här är fan... Det gråter mycket. Gudbagsnivå. Jag vet, alltså wow. Alltså wow! Vad säger du om matchen? Jo, nej, men det var bra första, i början första, sämre andra. Ska jag titta här eller ska jag titta på dig? Men jag tittar på dig, det känns så stelt precis här. Men jag tycker att vi har en jävligt bra tredje period, då kommer vi tillbaka igen och vi ger fansen något att gå på. Ja, vad tycker du om fansen då och publiken? Jäklar, alltså, wow. Vad magiskt. De är ju, nej. Ja, det bästa som finns. De är grymma, så shit, finns inga bättre. Nej. Så här gör vi till Luleå och alla Luleåbor och Luleåklacken och alla som har lagt ner tid och energi. Ni är bästa. Vi älskar er. Jag kan säga någonting snabbt så. jag satt med Luleå tjejlag i andra jobbet. Jag frågade, men skulle ni vilja spela det? Ja, vi skulle gärna spela det nu. Jag bara, ni kommer att spela det. Så det är otroligt viktigt det vi gör. Mm. Jag är bara så jävla glad. Ja, alltså jag kan bara säga. Vi har slitit så jävla hårt för det här genom alla år. Och någonstans så... Det här är något pris som man får tillbaka. Och det ska ni vara stolta över. Tack för allt. I think you can be so proud of yourself. This tells us how they appreciate
what we are doing. So I think in my career there has not been so many places that you can play in a full house. I have played a couple times in Canada, but they all cheer for Canada. This house was behind us today. So just be proud of yourself. This don't happen anymore. And you all have deserves. Så nu ska vi pudra för seger lite. Kom igen. Okej. Ett team av ett björnmål för seger, ni lever hipp hipp! Oh my god. Vilken jävla match, alltså wow. Alltså seriöst, vi stod där i, innan vi skulle in i Björnegatet. Och så tittade jag ut så här och så bara, shit, det är ändå mycket folk typ. Och så de som stod där, funktionärerna bara, det är fullt, det finns inte en enda sittplats kvar. Alltså det fanns inte en enda sittplats kvar. Jag lovar, alltså det var helt. Alltså det var så sjukt mäktigt. Alltså jag skulle ställa vara svettig just nu än att sitta här torr som... Det var så jäkla mäktigt alltså. Men vi måste tyvärr sluta vloggen. Det här, jag vet inte. Det var en magisk kväll, afton, dag. Ja, men... Ja, det här var sjukt häftigt. Vi hoppas att ni kommer tillbaka. Ja. Yeah. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Puss, puss!